Scooter boat! Jag skjuter pappa, han börjar blöda. Jag fortsätter men han bara börjar skratta. Vet du vem jag är? Det är över hela scenen. Jag är en sexar, kommer inte över här. Jag har tjejer, jag har vunnit nu, jag har brunnet. Ingen kommer in i mitt vatt, men jag skjuter i dig. Jag är hit men ingen kommer in i min värld. Jag kommer hem och bara klavia. Men min skott man vill ha mig in i perspektiv. Jag kommer in för jag börjar med kniv och tändare. Men vet du vem jag fucking är? Jag tar över hela trakten med din pappa. Du vet att jag tar över hela scenen med din hatta. Jag vill att du vet att jag har hatta. Jag säger aj till din pappa, han kommer. Jag sköt din pappa, han har honom och sagt det. Jag säger aj nu, och han kommer. För inga fattar i mitt liv, det är hype. För jag är inte med att pappa i huvudet. Nice. Det är allting för sin för ö. Jag ska inte. Vad är det med att fuckas?